Lamborghini och snart är vi iväg. Jag har haft lite problem med en ponton där på höger sida. Lite läckage. Så förmodligen så kör vi inte med fullt idag då, utan vi vill kunna laga upp det. Men 60-70 knopar så vi drar på i alla fall. Det är alltså en Lamborghini, V12. Och så att man får lite, nu blir det den här skratten som sitter där bak. Och nu när han gasar på, så tar det en stund innan propellen greppar. Och då sjunker motorvalven igen och sen så bär det iväg. Alltså ingen skasnad båten här. Men först låter det väldigt mycket, fast det går inte så fort. Propellen bara snurrar runt och sen när den greppar då, när det är ungefär 1000 meter. Då börjar det på. Då ökar farten, motorvalven sjunker igen och sen så går det fort. Den enda båten i sista av i världen och målsättningen är att den ska göra runt 100 knop i slutet på sommaren. Tillfället har varit uppe den i mellan 75 och 80 knop. Ja, nu har jag fått upp farten. Jag vet inte hur fort det går här, men fort går det. 65-70 knop, kanske upp till 80. Det är alltså en Lamborghini V12 som sitter bak.